Hallå ja! Och så var det lördag igen. Sista lördagen för det här året. Simon har varit i land för att mecka lite på en av båtarna i Kirjais. Och jag har tagit en promenad hit till västra sidan av ön för att se vad som händer här. Det händer mycket här. På tillbakavägen ska jag fastsätta eld i bastun. Vi ska ta ett sista bad så här för nästa år. Och bada bort alla dåliga energier från det här året så att vi går in med fräscha och nya tag in till nästa år. Det har nog varit ett ganska bra år men att mycket tungt också. Och sådär, så. Nu är vi taggade för nästa år. Och Simon fick en bok till julklapp som heter Get Your Shit Together och jag tror att det kommer vara tema för det här nästa år. Samtidigt så testar jag den här vår nya kamera som vi har köpt. En Canon M50. Och den är lite så här lättare än den här andra kameran vi har så vi kan bra filma oss själva också. Den kameran som jag hade, den andra, så den är ganska tung så det går liksom inte att filma sig själv. Men vad tycker ni om den här bilden? Tycker ni det ser bra ut? Kan vi jobba med det här? Vi är åtminstone väldigt nöjda. Tror ni kanske att vi skulle våga ta ett bad? Vattnet är nog ganska kallt men kanske det skulle löna sig att ta ett litet dopp också. Nåja, nu är bastun på. Simon kommer säkert snart tillbaka men det kommer tyvärr säkert hinna bli mörkt före vi hinner i bastun. Före vi ska bada så ska jag ha ett sista styrelsemöte för det här året. Jaha, länge har hon stått i hamnen. Men nu är nya startmotorn på plats äntligen. Och vi glider sakta ut mot Brännskär. Och nu ska vi hålla tummarna för att vi båda orkar hela vägen ut i Brännskär utan några större komplikationer. Orsaken till varför jag inte filmade någonting under bytesprocessen av den här startmotorn var mest det att jag vet inte att det finns så hemskt många mer nerverande saker än att hålla på med startmotorn i den här båten. Den väger mycket och den är på ett förbannat trångt ställe. Du slipper till med en hand och arbeta. Och ekvationen är lite krånglig då när du ska hålla i startmotorn lika du ska fästa den, så ja, inombordare mina damer och herrar, inombordare. Lika bra att se att går det bra först och så filmar vi sen. No, vi är ju inte framme ännu så man ska aldrig jubla, det har jag lärt mig båda vägen tyvärr. Startmotorn är på plats så den fungerar i alla fall. Så. Sen finns det ju andra saker som kan gå sönder men vi är positiva. Vi är positiva och solen skiner fortfarande. Ljuva hemresa. Dit är vi på väg. Solen skiner alltid på Brännskär. Framkom vi. Bra gick det. Sakta men säkert. Aldrig förrän man flyttar ut hit till skärgården och börjar röra sig på havet och runt har man insett otroligt viktigt ens fordon är. Förstås vet man det och förstår man det i teorin men sen när du är ute i hård storm och i hårt väder så är det nog skönt att kunna lita på sin båt. Nåja, nu är vi ute på Brännskär, ute hemma igen. Det kan bra hända att kulkurin här blir att stå i bryggan nu resten av vintern. Så tar vi tur på våren igen med lite små detaljer. Yes!
Man kan alltid simma, man kan alltid segla, man kan alltid surfa, man kan alltid åka förbindelsebåt, för det är det enda smarta! Hörni. Muuu! Det kussar på andra sidan sjön. Det är nästan lika charmig som Jonna Jintan. Muuu! Det var lätt sagt uppfriskande. Jag ska nog snart börja flyta till is här, tror jag. Så känns det i alla fall. Om inte vattnet så jag. Nåja, jag tror det var sista doppet det här året. Kanske. Det var det. Eller tänker du gå ännu? Jag ska se. Det var väl ett lyckat avslut på den här dagen? Jo. Klockan är inte så mycket ännu, men... Nej. Mitt på dagen bastu är alltid skönt. Hörni, tack för det här året. Tack. Nu går vi in med friska tag in i nya året. Och gott nytt år. Gott nytt år på er. Vi ska se vad vi kan hitta på här redan efter. Hej då! Hej då på er. Vi ses.